honom för Jeff, the lubricator. Smörjaren som han kallar honom. Jeff är ryss. De arbetar båda två med den ryska gasledningen Baltlink som läggs i Östersjön. Claes Östergren läser sjunde delen av sin roman Twist. Kondition. Nej. Känna honom närmare fick man för sig att han var militärt tränad. Det var någonting i hans väl kontrollerade roll. Den raka hållningen. Han var en grå kostym med en vit skjorta och en tjocka dunjacka av Tommy.